Han håller det verkligen igen. Jag kan bara sticka in. Han har gått 19 matcher i UFC. Okay. Josh Koscheck. Jag kan inte säga det. Så låter jag lite som en expert. Okej, okay. Snor stjärnglas från min fakta. Jo, han har ju gått hela 19 matcher i UFC. Ja, det ser. Liksom. Det är en hel del. En hel del. Ja, det var bara det du ville säga. Ja, men det här var ju en bra scen. Jag bara, okej, vad fan ska jag komma in på? Sen hade han ingen uppföljning. Om du ska sno den måste du ha uppföljning. Ska vi gå vidare i galan, eller? Bra, jag till och med skulle glida in på tipsraden, men jag kan bara säga att Josh Koscheck har gått 19 matcher. Jag sa, har han gått 19 matcher? Oj. Ja, okej, jag är redo. Bra, Simon, just det, jag kan bara säga att Josh Koscheck har gått 19 matcher, så har vi klarat av det. Tipsradio från Simon. Jag vill också ha cred, jag ska veta att han har gått 19 matcher.